det finns en liten kille som alla tittar på. När han vänder sig om, då börjar folk slå. Han är inte gammal, han är typ 13 bast. När han kommer hem så ser han morsan röka hasch. Under långa dagar har han ingenting att göra. Han vill inte leva så han hoppas på att dö. Folk de skrattar och snackar skit om han. Han sökte efter tröst men det var inget som han fann. Pappan dricker sprit och mamman bara pundar. Ska jag ta mitt liv? Det är något som man undrar. Han har ju ingenting att leva för. Han tar en massa piller och han hoppas att han dör. Men han vaknar upp och tårarna faller. Hans bror tog sitt liv när han satt bakom galler. Han sitter på sitt rum medan tårarna rinner. Folk de slår och visar sitt finger. När han gick hem från skolan så blev han sönderslagen. Han låg på sjukhus och det förstörde hela dagen. Han började tänka, nu jävla ska de få. När han såg dem nästa dag så började han slå. Han slog en på käften och spottade på dem. Vill ni också ha stryk så snälla bara kom. Han började skolka och började dricka sprit. Helt plötsligt kom grabbarna dit. Han hamnade i chock och han började springa. Han var så jävla rädd så att tårarna började rinna. Att han skulle få stryk, det var något han förstod. Det slutade med att den lilla killen dog. Pojke som ingen ser eller hör. Idrott i skolan, han blir alltid utanför. Pappa är alkoholist och mamma narkoman. Våldet i hemmet har gjort honom van. Han är kär i en tjej och tar steget fram. Han sa du är fin men då spottar hon på han. Han kommer hem och låser in sig på toan. Hur ska han berätta vad som händer i skolan? Mamma och pappa märker inte av deras son. Han dämpar sin smärta när han dricker alkohol. Han kommer till skolan och killarna närmar sig. Rör inte mig, för annars hugger jag dig. Ni ska inte få fucka upp hela mitt liv. Sen springer han emot dem och tar fram sin kniv.